Ja, vi var ju på Hymen Center där och bara några hundra meter längre ner så ligger Tagene fritidscenter. Så vi tar den med och tittar. Då är vi fullärda. Vi har hittat en parkeringsplats, här är det väldigt dåligt med platser just på det här stället är det, alltid. Där skulle jag kunna ställa mig där kanske. Där kommer att stå egentligen. Var ska han någonstans då? Ska han hit eller? Nej, jag ställer mig. Jag får ställa mig där faktiskt med överhänget. Får backa in där, får jag göra. Det är så trångt på det här stället tycker jag. Jag har varit här några gånger vi varit. Fan, vi kommer för nära hand eller? Ja, det är bättre med mindre bil säger jag bara. Så, nu är bilen rak i alla fall och nu ska vi backa lite stund här och så ser vi hur långt vi kan backa. Så bilarna framför kommer förbi. Hänget är så jädrans långt. Så. Och det är en slänt där bakom också. Ja, där står jag. Här står jag bra. Ja, husvagn, husbil. Fritidscenter.se, Tagene fritidscenter, strax norr om Göteborg. Tagene industriområde. De har KB Adria och Kama Fritid här har de. Vi går in där. Här verkar de mest ha husvagnar. En och annan husbil. Ja, de finns där framme. Ja, där framme har de lite. Titta vad gulliga. Ja, campingkits. De är söta. Söta, ja. Vad ska vi gå in i? Vi kan börja här. Ska vi kolla en Adria en gång till eller? 2023 Adria. Mm. Kolla vad det är för modell bara. Ja, det är samma bil som vi var inne i Örkelljunga. Så den hoppar vi då. Ja, här har de några Adria i alla fall. Lite mindre varianter. Vi tittar om det något att ha. Adria Matrix 670 DL Plus heter den här. Vi går in där. Stor öppning. Dörren är stor. Jättefint med golvyta. Men ingen belysning här inne. Nej. Ja, här var det i alla fall rejält med golvyta ser jag ju. Och lätt att kunna sätta sig här fram och köra. Fiat med den nya robotlådan. Ja, men sitter för högt här också. Det var lite. Lankan är god. De har taksäng där faktiskt, men det är ganska bra integrerad i den ju. Ja. Taksäng, bra integrerad. Och så har de ett stort takfönster där. Rejält tv-fäste har de där. Ja, det var gott om golvyta här, du. Man står och lagar mat vid spisen så är dörren bakom här. Och här har jättemycket yta att gå på. Ugn har de. Hur ser madrasserna ut då? Tjocka. Ja, jag har blixten på nu har jag. Så vi gick inte att tända här inne. Det är nog inte lagt tid. De är tjocka. De är tjocka va? Ja. Och här är han duschen då. Det var rejält stor den då. Helt okej. Okay. Kylskåpet. Vi kommer den. Högt. Men smalt. Gott om plats. Jaha, där uppe. Ja, det är stort. Det är tillräckligt stort, det är det. Ja, det var, jag tycker faktiskt att det var bra planerat. Ja. Det var ingen glasskiva här och det behöver inte. Jag tycker bättre än sån här annan skiva. Slaska ligger väldigt nära kanten här så sitter det långt in. Spisen lite längre in då. Rejäla gångjärn på den då. Glasskiva. Tre brännare. Push-funktion. Och tyst. Det är viktigt.
Så som våra skåpsluckor smäller idag. Då. Ja, då är det sista men inte minst intresset. Vad kostar den här? Nej, det fanns inga informationsblad på allt på den här bilen faktiskt. Men den hela kortare våran i alla fall. Kan det vara 7 meter? 6,99, någonting sånt. Det är kortare våran i alla fall. Hur öppnar man här då? Så, uppåt kanske. Så. Ja. Rejält. Vadå rejält här då? Sånt här garage vill jag ha. Så man slipper ha allting under sängarna. Det är viktigt i det. Men det står ju ingenting. Det står ingenting om det, nej. Nej, det gör inte någon här heller. Nej, det är en Adria till här. Vi har ingen priser på den heller. Det var lite dålig service här. Men vi kan kolla på bilar. Kan vi göra? Kan vi göra? Vad heter den då? Adria. Ja, den heter Adria. Där står det. 670 SL Access. Den heter 670 DL Plus. Så jag vet inte vad vi får skillnad på de här två. Garaget är lika stort här som den. Vi går in. Och den här var faktiskt bättre. Vi slipper soffor på bägge sidor. Vi har ingen elsoffa här. Nej. Det är också mycket bra golvyta. Men här kommer bordet lite väl långt ut. Det är lite trångt att gå emellan här. Det, här. Ja. Det är lite väl, ja. Bordet kommer lite väl långt ut bara. Så behöver man inte ha en sån stol där egentligen. Här är också integrerat taksäng. Och stort takfönster fram. Nästan samma stuk som i förra kylskåpet här. Ja, vill man reda på priset får man googla på. Nej, här finns faktiskt ett pris då. Här inne fanns en. På den i alla fall. 11,20,900. Matrix XS 670 SL Fiat Euro 6 E22 140 hästas. Och automatlåda. Push. Push, ja. Skåpen är... Jag gillar det här tysta skåpen alltså. Ja, vad fina den här. Ja, det är också det. Här är faktiskt duschen åt andra hållet och toalett på den sidan. Så den förra hade man toalett på grannens sida. Om man har sågventil menar jag. Här är toaletten då. Ja, gott om förvaring här inne. Om inte de hyllorna räcker så ska man inte ha husbil. Så här är något skåp också, eller? Här vet jag inte vad fan. Jo, det var det. Ja, här är ett skåp också. Men tyvärr ingen blixt här nu. Och här har du jätte bra förvaring med tre skåp. Räcker gott och väl. Sköna sängar på den med två långbäddar och en liten madrass emellan. Och här kunde man stänga till sig, till om sig, sovrumsdelen då. Samma dörr som mitt i toaletten då. Så. Det var gott om yta den här då. Nu kanske vi hittar något som är jättefint. Mercedes. Cab. Cab Royal X780 LXL. Här var sitt information. Oh, ja, det var en budget direkt. Men vi kan kolla på den ändå. 1,9. Den var för stor. 1,9 miljoner kostar den och den totallängd är 806. Den är en halv meter längre än våran idag. Den är för stor redan. Vi kan gå in. Vi kan gå in. Men att de som mörkt i de här bilarna. Fatt. Ja, men de har inte tänt ljusen.
Jag tänder lamporna här inne. Herregud, den var fin då. Den var fin, ja. Vad säger du om det stora bordet i mitten? Det är liksom en runda där varje gång man ska sätta sig där framme. Men det var ju riktigt fin plats där framme i förra sättet, var det. Elsoffa där, stor soffa där. Det är för mycket för oss. Sittplatser, det behöver inte vi. Men det var en riktig salong här, var det. Titta. Ja, ung har de. Och här. Heter det fransk bädd? Ja. Ja, fransk bädd. Och här behöver man inte kliva över varandra. Utan man kan gå upp i foten där så ligger innerst då. Här har du toalett. Det var lite... Ja, det blir lite trångt att sitta där kanske. Och sitta i en speciell vinkel. Och duschen är längst in där då. Och den var ju rejält stor också. Ja, det var den. Helt okej dusch. Ja, gott om förvåning. Toaletten med i skåpen då. Och här hade du en... Ja... Där har man 230 watt. Oj, det var jävligt fin den här då. Titta. Detta kommer. Ja, just det. Här i pannan, här under. Du har satt på värmen nu, eller? Jag har stått i strömmen. Så kommer varmluft här. Allepannarna. Och riktig skafferi då. Och så är det lampa på kontakten, va? Japp. När du öppnar så tänds ljuset, titta. Där. Automatik. Light. Och så ugn. Ugn där, ja. Fan, vad fin den är. Då. Riktigt läcker bil. Nu hittar vi igen något som vi gillar jävligt bra, va? Men det var väl lite dyrt igen. Åh gud, vilka fina luckor. Ja, men jag tycker den var för stor. Ja, den är för stor, ja. 806. Ja, men den var fin. Kolla. Och så riktiga... Och där smalde jag. Ja. Ja, det är jättesnyggt med glasskiva, men de här är ju väldigt ömtåliga alltså. Tunna glasskivor, två stycken. Okej, vi har haft glasskivor i 7 år och de är fortfarande hela. Vi har inte lyckats göra sönder dem än. Men våra gångjärn släpper hela tiden här, så jag får hela tiden dra dem mer och mer skruv. Och här var det fett, märkte jag. Vi hade väl på vår hobby också. Ja, glasskiva, ja. Den höll också i 5 år. Men de här skruvarna fick vi dra åt hela tiden på våren. Alltså det vi har idag. Det är lite irriterande. Släpper ni här. Besticklåda, ja. Och så större låda. Ja, det är källsortering då. Och här var det lite mindre hylla då med de här gasolomkopplarna då, lite mindre hylla. Här kan man lägga kryddor och sånt. Jag vet inte vad man har. Här slevar och sånt kanske. Var lägger man här då? Var lägger man där? Vad tror du? Sprit? Så det fina hyllor här på... Hallen också. Och så har du faktiskt jättefina krokar här med jackor. 3 stycken. Och sen har du faktiskt, inte helkroppsspegel, men ansiktsspegel. En garderob. Och gärna ytterjackorna, pinalerna. Jädra på. Jädra, vad fort den svåra satte på strömmen här. Då. Den svåra direkt. Synkoll direkt. Det är ju synkoll. Kolla den. Det är jättekall. Jädras. Det är ju is här redan. Isbildning. Jag satte på den precis. Ja.
Så bra för att vara framme med. Och så sängen här uppe, kolla. Det är taksängen här. Den är inte i vägen för någon. Ska du gå fram? Ska gå fram? Ska man köra också? Jädras, vad snygg det var. Den var snygg. Ja, ja. Nästa bit kanske. Så har de här benstöden här för knävecken och låren då. På de här också. Hur man satt kungligt här. Man satt lite väl långt åt vänster tycker jag. Ja, Mercedes instrumentering här. Jag tycker bara man sitter för långt åt vänster här. Jädrigt nära väggen här sitter man. Stolen ska vara lite längre in till ratten. Modern instrumentering, alla rattknappar som finns, tänka skan. Har man haft bilen i 5 år så vet man att alla funktioner är fortfarande. Stor skärm. Automat. AC. ECC antagligen då. Mugghållare tror jag de saknar här. Vad gjorde de inte alls det? För det är här framme. Här är mugghållare. Här. Att det kallas det mugghållare. Det är viktigt. På en turistbil om man säger så. Husbil. Ja, jag tycker den var jättefin den här. Travelmaster Royal X 780L XL 2023 är helt ny. 1,897,957 kronor. Ja, ja. Vi kan ju drömma om den här. Ska vi göra. Men det var för lång för oss. Det var den. Vi ska lite kortare den här gången i alla fall. Vad ska vi titta på nu? Ja, har man en fransk säng och dusch och toalett bak så blir det oftast det här väldigt litet. Garaget. Där är ingenting att ha. På en sån dyr bil alltså. Här har du lite. Nej, det är en garage du har. Det är detta. Titta. Ja, det är litet. Ja, det är ju ungefär som en plåtis. Det var synd. Men det vet vi ju. Om man har säng bak, en fransk säng eller twinkelsängar och toalett bak så blir det alltid garaget litet. Han spår en jävligt fin. Så ser vi en lucka på andra sidan. Garagelucka. Nej, det var toatömningen där var det. Toakassetten sitter där bakom. Så gasolflaskorna kanske man har där framme då. Så. Vi går vidare. Ja, vi vet att våra följare, många av dem är ju husvagnsägare också. Va? Så att vi kollar in KB Estate 470 GLE med långbäddar. En husvagn. Priset är 441,096. Och det är en 1700 kilo och den är 6,87 lång och 2,30 bred. Helt ny i den här. Vi går in och kollar. Helt annan rymd i en husvagn än vad det är en husbil då. Här har två sköna soffor, en på varje sida där. Och så har du bordet där. Kylskåp går upp på båda hållen. Ja, rejält frysad då. Kylskåpet var inte så värsta stort, men det räcker väl. Ja, där har du spis med tre plattor. Bra med förvaringar uppe också. Ja, det är bra med förvaringar. Där tänder jag belysningen också så vi är något så släcker vi den sen. Toa.
Jättefin toalett. Handdukstork. Men dusch har de oftast inte i en husvagn, va? Eller har de det? Ingen aning. Tabbe. Jo, vi går ju duschtrappor i här. Ja, det gör jag. Ja, man. Ja, visst, har vi. Visst är det dusch här, men duscha. Man kan inte duscha där på golvet. Jo, kan man. Jo, man flyttar någonting här. Nej, men man, man bara. Tova. Nej, man sitter på toaholken och duschar. Då drapper lite runt sig bara. Är det så bra? Nu är det trångt. Kolla här bak. Två enkelsängar. Extra madrass här. Det kan bädda framme antagligen då. Två platser där framme då. Här har man all expansionskärlet. Ja, rejält med skåp då. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju skåp här bak. Åtta den också. Här har du tvn då. Där, i tv. Wow, häftigt. Då tar man ut den, tvn. Ja, så kan man titta däråt. Ja, så kan man vända den här ute då. Så kan man sitta där framme och titta på tv också. Antagligen. Så har du högtalare här med. Där, högtalare till ett ljud på tvn antagligen. En radio har du här också. En radio finns inbyggd. Det kylskåpet räcker ju, egentligen. Till i stort. Ja, nu vet ni hur en husvagn för två personer ser ut. Det var fin. Det var fin, ja. Mycket rymd. Vidare. Ja, vi bjuder på en bonusfilm till här till husvagnsentusiaster. Safir 600 TDL KS. Pris 661 645 kronor. Den var 8,20 lång. Men det är för en lite större familj. Bred dörr in. En U-soffa heter det, va? Japp. Och så ett matbord där. Rejält med förvaring här bak. Eller fram blir det ju. Inbyggda högtalare. Köket är jättefint. Mycket luckor, förvaring. Och så är det mikro de har där nere. Dometic där nere. De har ingen ugn här. Så kylskåpet är öppningsbart på båda hållen. Det är våran storlek, kylskåp. Ja. Och den är integrerad i samma färg. Ser du det? Som panelen. Häftigt. Och frys i samma stor som vi har idag. Och så har du en gardin här då. Så två enkelsängar bak. Mycket luckor. Båda sidor. Och så här bak. Åh, herregud. Det är ju fan duschen och toaletten lika stor som i villavagnen ju. Rejäl dusch. Det är säkert en 80x60. Någonting sånt. Mycket skåp här på toaletten med. Och en handdukstång som hänger här faktiskt på väggen. Inbyggt. Här har en liten... lite förråd. Med lite hyllor. Titta, där. Mm-hmm. Handduks. Och så belysningen tänds när man öppnar dörrarna. Helt annan rymd. En helt annan rymd faktiskt i... husvagnar och det är husbilar. Det märker man ju. Här kan man ju bo i. Här är en plåtis. Ja. Men då har vi bjudit på två husvagnsfilmer också. Här har du tv-stället. Och så sitter med soffan på tv hela familjen. Kolla på Lipumpa. Marco. Ja. Vad är det för något? Vad är det för något? Ingen aning. Går du öppna? Nej. Jo,
gjorde jag. Aha, luftventil. Ja. Det är ventil. Om det är för varmt så öppnar den bara. Så. Japp, om vi är frisk luft. Ja. Så ser vi rutan upp. Nu går vi ut. Ja, nu har vi varit här på Tagande fritidscenter och utställningshallen här är ganska lite. Jag tror att de har med där ute i så fall. Eller om de har halv till någonstans, vet inte jag. Men de har i alla fall en jävligt stor tillbehörsbutik kvar för Kama fritid och det har de här i Tagande. Vi kapade på husvagnar gjorde vi som bonus då. Vi ska inte ha någon husvagn. Och vi hittar nog inte det vi vill ha här heller så vi kan jämföra. Men så vi kommer inte bära någon offert här heller. Den här kabeln var väldigt snygg faktiskt. 1,9. Ja. Men den är ju 8,06 då. Mm. Så vi får se. Så var det lite garage? Ja, garaget var litet. Ja, det vill jag inte ha. Jag har haft litet garage nu i 7 år och det är ett stort dilemma är det. Förvaring har vi under sängarna rejält med förvaring. Men då måste man gå inom dörren och lägga grejerna där då. Eller kommer man krypa in i garaget och så i lite luckor så får man släpa ut grejerna. Det är lite jobbigt. Men vi tar det obligatoriska kaffet här. Det gör vi. Nu har vi varit inne på Tagande fritidscenter här och vi kom inte ut tomhänta, därför gjorde vi inte. Vi kollade lite grann i den här tillbehörsbutiken där och piffa upp lite. Lite på mafras i alla fall. Ska visa vad vi köpte. Köpte en sån här LED-lampa med flammeffekt. Och den har även man kan bygga stativ och så trycker man fast den i gräsmattan. Där kan man se bättre. Så kan man ha det som utanför markisen då. Trycker fast en gräsmatta då. Bara att man står på en ställpass med grus eller asfalt, för det går inte. Antingen om man är på bordet inne i husbilen eller så trycker man i gräsmatta så är det fin belysning. Eller sanden. Ja, eller sanden. Man står på en badstrand någonstans med husbilen. Det får man inte lov att göra det så. Inte här i Sverige, nej. Men, sen köpte vi faktiskt en gasolgrill. Den. Safari Chef 30 Kadak. Den rekommenderar de till oss då liksom ena. Vi har en gasolgrill idag. Men den är alldeles för otymplig. Det är mer än dubbelt så stor än vad den här är, va? Och den får man ha på ett bord också. Men den här kan man kanske också ha på ett bord med en plåt under då. Så att vi får se hur det här blir. Men den här packar vi inte upp för att vi fått den nya bilen sen. Så är det. Nu blir det dags för kebabtallrik. Kärragrillen. I Hisings Kärra. Det är vi värda. Där ligger Kärra Burgers. Bara man får en plats att parkera också. Det kan vara trångt här emellanåt. Nej, jag kör då fan på rätt upp här bara. Jag kör lite så. Jag kör så först. Nej, jag ställer mig bara här. Så får vi se, vi kör runt här sen. Ut på det här stället. Nu har vi anlänt till vårt smultronställe på Hissing Island. Och nu ska vi tugga i oss lite här. Lite sånt här. Kebabtallrik och en 150 grams högriksburgare med pommes frites. Ska bli gott. Sen ska vi sätta oss ner och titta på husbilar igen och kontrakt och sånt. Och vi är nog ganska klara med vad vi ska ha. Ja. Det är vi. Så om ni sitter kvar här en stund nu så ska vi visa det sen. Ja du, nu kommer det som ni alla har väntat på. Vilken bil blev det? Här är kontraktet. Vi har resonerat fram så här att en plåtis, piloten, den var för liten. Vi har fått mycket kommentarer om det, att den är för liten att bo i. Och det har vi känt också. Vi kan inte ha dator där framme och jobba med den och så. Vi måste ha lite mer space. Och hymen tyckte vi var lite väl... Ja, det var vår budget, va? Men vi tänkte att
det blir lite väl mycket just nu i alla fall. Vi får prioritera lite här i livet. Så det blev. Knaus blev det. Grattis ni som har gissat rätt hittills. Det blev Knaus Vansation TI Mon 640 MIG. Och vad är mer ska jag säga om det? Ja, jag kan ju faktiskt nämna priser för det är inget jag håller hemligt heller. Grundpriset var 1 070 000. Extra utgift för 172,6. Så vi hamnar på 1 242,6 då. Gör vi. Vi kommer fläcka dit lite larm och så byter vi till fast LPG-tank då. Det måste vi ha. Så det blir kanske en 40 till på det då. Larmet kunde jag inte ta från Knaus för då får man Cobra, sa de. Och den är inte bra, sa de i verkstaden. Hon ringde till Karlstad då, våran försäljare då. Och installerade inte Cobra, för det installerade de från fabriken i Tyskland. Det är ingen som kan reparera en Cobra i Sverige om det skulle börja krångla då. Så vi tar larmet från JR Larmcenter Lindome. Det ligger ju ganska nära oss då. Där jag jobbar på Hisingen, och så åker jag bara till Lindome och så installerar jag larm där då. Och samtidigt får jag ta gasolflaskorna då. Det ska vi trycka in i den. Och så här med litiumbatteri, det valde vi till. Och sen ringde de till oss efteråt där. Och det de faktiskt taget gör på fabriken i Tyskland, bygger bilen då, eller vad de nu bygger den. Att de tar ut det befintliga batteriet och sätter i ett litium. Men det är väl lite bra, säger de. Nu bröt det här ute. Ja, det var någon som startade motor någonstans. Så att laddningen kommer inte räcka till på den. Så att de byter regulator på Bengt Örkeljunga gör de. Och den kostar ju på 4 av 4 ungefär då, med allting då. De tar ut det gamla batteriet och så allting inräknat då, avdraget för batteri och sånt där. Så blir 4 av 4 för att betala extra. Jag har redan betalt separat till dem då. Håll med. Just det, chassidelen. Det gick att göra några ändringar överhuvudtaget. Det var två saker där som vi gick miste om då på chassidelen då. Vi ville ha en LED-belysning då istället för halogenlampor då. Men de halogenlamporna var bra ändå. Vi tittade dem i hallen där då. De lös ganska bra, gjorde de. Så där gjorde vi lite besparing. Men LED hade nog varit bättre, jag tror det. Vi åker ganska mycket i mörkt, om man säger så. Och sen var det en sak till vi tyckte ändra på. Vad var det? Just det, det var värme till vindrutan ville vi ha. Vi åker ju året om, vi har imma på vindrutan där fram då. På den här knausen är det isolerglas på sidodörrarna då, framdörrarna då. Så att där blir det ingen imma då. Men vindrutan blir ju imma då. Där vill jag ha elektrisk uppvärmt då. Men det gick inte heller ändra. Tyvärr. Chassit var den, där hade grinden gått som det heter fint på bilspråk. Grinden var stängd. Men det mesta kunde faktiskt vi ändra i bodelen då, så att vi har lagt till en massa lullull här. Så vi är nöjda och bilen kommer att levereras april, så. Ja. April redan. Så lite långt kvar dit. Så det ser vi fram emot. Ja, det blir både en van och en husbil. Husbil. Ja, Vansation. Både van och husbil. Mitt emellanting blir det. 220 bred. Istället för 230 vi har idag är 235 denna är. Så det blir lite smalare blir det. Men värnarna är ju 2 meter breda oftast då. Eller 205. Så att den är lite bredare då. Den är lite större här framme än en plåtis. Med samma vad heter det, planlösning då. Så. Då har vi tummarna att det inte blir måndagsexemplar bara. Det får vi hoppas. Hej med er. Och häng på oss.